förstå oss vilka prövningar som vi än hamnar i. Om vi jämför med vår Gud når vår tanke inte långt. Vi förstår en liten del av vad han är. Det är några som har sagt att det inte finns någon Gud, och man har försökt att lägga fram bevis. Men den Gud som vi tror på, han har visat vem han är genom allt som han gjort och som han gör. Till vår Gud vill vi ge all lov och all ära. Till vår Gud vill vi be att vara nära. Till vår Gud vill vi sjunga jubelsånger. Vårdat sina barn, att han sände hennes sonen till vår jord för att dö här på ett kors till befrielse för oss. Ja, han lever och hans löften tror vi på. Idag blir det lite kortare andakt. Och det är så här att idag får vi öppna med lite fler besökare, lite fler deltagare än vad vi haft på länge. Så att vi har gudstjänst i lokalen denna söndag också. Men jag ska läsa från första Timoteusbrevet 6 och vers 12. Där står det: kämpa trons goda kamp. Grip det eviga livet som du blev kallad till och som du bekände dig till genom att avge den goda bekännelsen inför många vittnen. Jag uppmanar dig inför Gud som ger liv åt allt och inför Kristus Jesus som vittnade för Pontius Pilatus med den goda bekännelsen. Bevara budskapet rent och oförfalskat till vår Herre Jesu Kristi ankomst, som den salige ende härskaren ska låta oss få se när tiden är inne. Han är kungarnas kung och herrarnas herre. Han som ensam är odödlig och bor i ett ljus dit ingen kan komma och som ingen människa har sett eller kan se. Honom tillhör äran och evig makt. Amen. Det är ju så att vi lever i en värld som inte är som Gud skapade den från början. Sen syndafallet har det varit elände på många platser, många ställen, lidande. Vi har valt att gå vår egen väg. Och det gör att människor runt omkring och även vi själva får lida på olika sätt. Och det här lidandet, det ser vi ju runt om i hela världen, överallt. Men så står det: kämpa trons goda kamp.
Alltså när Jesus Kristus dog på korset, när han gav sitt liv för dig och mig, då vann han en evig seger över synden, över döden. Så att var en som tror på honom kan bli Guds barn och få leva med honom för evigt. Kan bli förlåtna från alla felsteg vi har gjort. Halleluja. Vilken nåd, vilken nåd. Det gjorde Jesus för dig och han gjorde det för mig. Men det är fortfarande så att vi ser eländet runt omkring oss. Vi ser människor som lider. Och här kommer trons goda kamp in. Vi behöver fortsätta kämpa för de människor som lider på grund av, oftast på grund av andra människors själviskhet. Vi behöver fortsätta kämpa trons goda kamp. William Booth, som grundade Frälsningsarmén för över 150 år sedan. Han sa så här när han kom till sin ålderdom. Så länge kvinnor måste lida och gråta vill jag kämpa. Så länge barn och ungdom saknar skydd och vård vill jag kämpa. Så länge människor fyller våra fängelser vill jag kämpa. Så länge det finns drinkare kvar vill jag kämpa. Så länge det finns en vilseförd flicka på gatan vill jag kämpa. Så länge det finns en människosjäl utan Guds ljus vill jag kämpa. Jag vill kämpa ända till slutet. Och det här är ord som har fått vara kvar i Frälsningsarmén genom tiden, genom det här århundradet vi har, förra århundradet och fram till nu. Så länge det finns människor som lider på olika sätt, så länge det finns kvinnor som lider, så länge det finns barn och ungdomar som saknar skydd, så länge människor fyller fängelser, så länge det finns drinkare, så länge det finns en vilseförd flicka, så länge det finns en människosjäl utan Guds ljus, så länge vill vi kämpa. Vi vill fortsätta kämpa för att Guds ljus ska bryta in. Att Jesus seger ska bryta in i den tillvaro vi lever i. Vi vill se den här tillvaron förändras. Vi vill se Guds ljus. För grejen är den att först när verkligen Guds ljus får bryta in och människor får ta emot Jesus, det han har gjort på korset, så kan Gud förändra deras insida så att de blir förvandlade på insidan, så att vi blir förvandlade på insidan. Och från den stunden kan vi börja kämpa. Och ju fler vi som kämpar mot den här ondskan, ju mer kan Guds rike bryta in i vårt land, i vår stad. Tack Jesus för att du har vunnit en evig seger på korset, på Golgata. Tack att vi får leva i den, vi får vara i den. Och Jesus, jag ber Herre, jag ber om nåd för oss var och en som redan har fått möta dig. Att kunna stämma in och leva ut William Booths ord. Att så länge vi ser lidande av olika slag så vill vi kämpa. Så länge vi ser människor som ännu inte fått möta dig så vill vi fortsätta kämpa. Och Jesus, jag ber, låt fler och fler i vår stad, i vår värld få möta dig, få se din frälsning. Ta emot dig som Herre, som frälsare och som upprättare av livet, Jesus. Jag ber om det så att vi kan bli en hel armé som vandrar framåt och kämpar mot ondskan i den här världen. Tack Jesus för att du är Herre. Vi älskar dig. Amen. Nästa sång jag ska sjunga blir lite speciell. Men den handlar om just det här att vi kämpar för det goda mot det onda.
Jag slåss i fronten för hans kärleksrike. Den strid jag kämpar är en strid utan blod. Med vapen som jag fått i kärlekens ro. Syskon slåss i Herrens armé. Men jag vill vara stridens lågor är heta. Visst är det hårt, men det är värt, ska du veta. Jag tänker aldrig att ge upp. Jag ska vinna min segerkrans. Jag ska kämpa tills jag dör. Även om det kostar mig allt. Tills jag dör. Även om det kostar mig allt. Även om det kostar.